Den svenska filmregissören är nämligen det senaste av svenska namn som har uppmärksammat och hyllats i Hollywood. Välkommen! Tack så mycket. Roligt att ha dig här. Bakom filmen står ett gäng unga filmskapare. Producerad av ett gäng unga filmskapare. Du, Mattias, är extremt brinner för film. Men det ska vi ändra på. Mer film ska vi ha. Hur skulle du beskriva dig själv? Ja, jag är en liten man som växte upp i Kolmårdsskogarna med en stor dröm om att jag en dag skulle göra Hollywoodfilmer. Regissör, manusförfattare, producent, skådespelare, videoklippare, 20-årige Mattias Par från Norrköping. Jag tror inte ens han presenterade sig först, utan det var mest så här att liksom, jag ska bli Hollywood-regissör. Det är så många bananskor den här killen har halkat på. Så har det hänt grejer, konstiga saker. He became the youngest Scandinavian director to have made a feature film. Ja, men jag fick reda på Titus första gången kanske för ungefär cirka 10 år sedan eller något sånt där. Och då var min bild lite så, oj vilken intressant snubbe. Vad håller han på med? Konstiga saker. Så att det var nog första gången. Så jag var nog lite så här avvaktande. Det verkar vara någon annan style lite grann. Jag vet inte hur han lyckas få med folk på galna upptåg, galna filmidéer. Det här är en kille som gör det han går in på. Liksom. Han är väldigt entusiastisk, väldigt dedikerad och man känner att han kommer få saker och ting gjorda. Kul att nagellack, makeup och tatueringar liksom. Sån är jag. Och jag har alltid sett mig mer som en rockstjärna än som en filmskapare egentligen. Jag har alltid sett mig som en historieberättare. Mattias har ju alltid varit speciell. När han var liten så hade han ljust hår, jättesöta lockar i nacken. Alla tyckte han var så söt. Och då hade vi köpt våran videokamera och då skulle jag ju spela in honom jämt. Men sen fick ju han tag på videokameran och då fick vi aldrig ha den mer. Hela familjen fick ju vara skådespelare hela tiden. Och även när han hade lekkamrater hemma, de kom ju inte dit för att leka något annat utan då fick de agera skådespelare. Alltså han har väl alltid, alltså hans personlighet har ju alltid genomsyrat hela honom. Men hans ambitionsnivå fanns ju redan då. Han visste ju vad han ville. Och jag vet inte om han själv tänkte sig att det skulle gå som det gick. Men ambitionen fanns ju där. Med filmidéer och filmprojekt som vi ofta filmade redan på den tiden. Och det kommer från morfar Titus och hans brorsa Rudi som var väldigt bra storytellers. Kan bara sitta och lyssna på dem i 3 timmar när de berättar sina fantastiska historier. Och det är väl där jag har ärvt lite av mitt berättarsinne ifrån. Så han spelar ju film jämt. Det var bara film. Och det ledde ju fram till att jag hade börjat skriva ner. För man kunde inte bara dra ihop långfilmer liksom improviserat. Även fast det var så jag gjorde i början. Så då skrev jag ett manus till en westernfilm. Helt logiskt i min värld då. Jag älskade när man är ung. Då är jag 15 år gammal bara. Och jag hade aldrig gjort det på det. Jag vet inte hur det gick. Men vi gjorde en långfilm. Liksom på 2 veckor. En sommar ute i Kolmården. Menar du att den där stiliga mannen du morfar? Trodde ni inte va? Men vilka de andra 2? Nej, men upp är det nu. Nu ska vi jobba lite. Ja. Idioter!
In i huset med! När jag gick på Guldfeber så visste jag väl inte riktigt vad jag skulle förvänta mig, ärligt talat. På ett sätt var man ju säkert mera tagen, eller vad jag ska använda för ord, då. För då tyckte man ju att det var häftigt att han ändå hade lyckats att göra faktiskt en långfilm. Och han var ju 15 och hade fått till det här. Så jag begravde Jack bredvid Nick så att de skulle ligga nära varandra. Och sen gjorde jag det där som Jack sa att jag skulle göra. Jag och min man reste, eller Mattias pappa reste ju väldigt mycket inom jobbet. Periodvis. Och då var ju morfar där och tog hand om Mattias. Och de fastnade för varandra. De var lika tokiga bägge två. Det var min själsfrände, min bästa vän och min faders gestalt. Han lärde mig allt som han var allt jag ville vara liksom. Och jag fortfarande eftersträvar att vara. Ja, de bara tyckte om varandra. Älskade varandra. Det var ju bus och han var ju sladdbarnet så att säga. Hans systrar tog väl hand om honom. De var ju 10-8 år äldre än honom. Så han var ju deras lilla docka. Sen tror jag han inte ville vara så söt utan han började ordna håret. Det var gröna tuppkammar, det var blått hår, det var rosa hår, det var olika frisyrer under hela hans uppväxt. Det var ju han. Så det var mycket sånt som kommer med i Mormor är punkare. Se vad du själv och du beter dig. Baskerkäpp är så du ser dig. Gammal är all gammal vana. Samma gamla vana. Du måste leva allt som leder där. Han ringde mig, jag visste inte alls vem han var och jag ska göra en film, kom och hörde redan i telefon hur han var otroligt livaktig. Så vi sågs vid Färjaregården och vi skulle filma som han sa, typ 4 veckor. Så blev det ju inte alls, men jag blev jättesmittad av hans, vad ska jag säga, kärlek nästan. Han var så annorlunda människa. Han fick mig att känna som om han älskade mig nästan direkt. Och då menar jag faktiskt på riktigt älskade. Alla fattar? Då super vi! Vi var nog väldigt stolta över den. Skulle jag vilja säga att vi var egentligen alla som var involverade. Vi hade ju verkligen ingen budget. Jag tror Mattias hade lagt ner lite av egna pengar. Så jag kände att det var jätteroligt att göra den. Och jag tror att alla som var med och gjorde den känner att vi är ganska stolta. Hjälpen! Full eller? Dum eller? Ja, jag är nog jävligt dum. Som ger dig en plats i bandet. Intresserad? Du skojar med? Jag minns det hela grejen som väldigt rolig faktiskt. Så. Jag fick ju liksom en roll där för att en annan kille var utomlands. Så jag fick hoppa in och göra den lite tuffare äldre punkaren. Jag tror att väldigt många ställer upp på Titus grej, liksom. Alltså nu tänker jag teammedlemmar och så, även om det har varit liksom dålig budget och sådär. För att de känner att de är del av någonting större. Det är kul att punka men det är kallt.
tar. Systemet ger, systemet vet, systemet ser, systemet kan och systemet gör. Gör du sånt som systemet gör? Fuck the system! Man kan ju bara leva så långt på ett hopp och inre tro på sig själv liksom. Och nu hade det gått 10 år sedan jag gjorde Mormor punkare. Och så hamnade jag i Gävle på en reklamfilmsbyrå. Men då kände jag också att det var ju inte det här heller liksom. Och jag hade skrivit massor, jag hade varit i Australien, jag hade lärt mig business. Men allt hade skitit sig i så många år. Det är ju en ankdamm. Liksom. Filmbranschen är en ankdamm. TV-världen är en ankdamm. Och han har ju liksom kommit från Kolmårdens skogar, liksom, som man alltid brukar säga själv. Och sen ska liksom ta över hela världen, hade väldigt stora liksom, grandiosa tankar. Och någonstans så blir det så här, ja men det kanske är dags för dig att bevisa det liksom. Gud, är jag liksom, har jag bara lurat i mig själv att jag kan det här? Jag har sagt så länge att jag är en grym filmregissör, att jag tror på det själv. Jag har fan inte gjort någon film på över 10 år nu. Så hade jag kommit i kontakt med massa bra folk. Bland annat Gago från Snabba Cash som jag hade skickat ett manus till. Som han tyckte väldigt mycket om. Men så du har inga amerikanska kontakter. Jag tror jag funkar mycket bättre utomlands, men jag har liksom ingen ingång någonstans. Han bara, men jag har den här Rafael Primorac. Och så han läste det där och hörde av sig och sa, han tyckte om det där. Men han sa också att du har inte gjort det här som liksom, du har inte gjort någon film som Mormor punkare, du har gjort någon musikvideos och så, men det är inte något jag kan ge en investor i LA eller jag kan inte bara skicka en musikvideo och vi ska få en budget, utan du måste ta en risk. Och då hade jag haft en grej så länge, jag ville göra en barbarfilm i svenskt snölandskap. Dark Rider, vad jag förstår det, handlade väl om att åka ut till någon vikingaby utanför Stockholm i en vecka och filma någon form av fantasy-vikinghistoria. Jag insåg att det är ingen som kommer förstå som vanligt, det är ingen som köper mina koncept. Jag försökte få in det lite, alla bara, vad är det här? Det är aspajigt. Varför skulle någon vilja se det här? Jo, men det ska göras bra, Jag måste bara visa. Och jag var lite såhär, lite tveksam till det här projektet Dark Rider, så att jag tackade nej faktiskt. Så att jag var inte med i början. Sen så började jag se lite bilder därifrån och massa personer som jag kände var med i den här produktionen. Och alla bara, det är så coolt, det är så häftigt. Alltså han är så bra och det är så liksom annorlunda. Och de sov i en kiosk liksom ute på landet någonstans liksom. Och då så fick frågan mig igen, ska du inte vara med liksom? Och då var det självklart. När kameran kommer upp här så kommer du in. Du hukar in dig här, skrälpar över lite och så går du ut hitåt. Legend of Dark Riders kommer in i produktionen i och med att Titus ville ha en utav de kvinnliga karaktärerna skulle vara väldigt, ska man säga, säker i sig själv och inte det stereotypa offret. När du får ner den, att du kommer ner så här. Man hör rätt mycket om olika regissörer, de säger det ena och det andra liksom. Man blir fort så nära att man bara, okej, visst. Så tänker man, nej det kommer nog aldrig bli någonting med det. Men det blev det. Så han skickade mig manus och allting och jag bara, okej. Ja, okej, men allvar liksom. Alltså jag ser någon komma in. Det verkade vara en tuff inspelning, kall. Jag gillade manuset. Det som jag gillar med honom det är att från att vara helt galen och rolig och sen så kan det vara i nästa andetag switcha om och bli väldigt seriöst. Ja, det är skön. Jävla skön snubbe. Mycket udda människa. Och extremt bra regissör.
Vi klippte en liten trailer på den här först, som vi släppte. Och det har varit en bomb. Som jag uppfattade så var det ju att den låg ute och några personer i USA fick se det här klippet liksom, och var just då i behov av att få tag i en regissör. De hade nästan anlitat Steven Seagal till en film och fått finansiärer. Läste jag just det där? Steven Seagal? När de ringde från Hollywood och frågade om han ville regissera Perfect Weapon, så sa han att jag ville ha min storyboardkille med mig. Vi var på Bråvalla-festivalen och Steven Seagal ringer och säger att han ville att Mattias kommer till Peking och planerar film, och Mattias svarar att nej, men det går inte, jag är på festival, jag är full, jag ringer imorgon. Ja, jag var på jobbet en dag och då ringde ju telefonen. Och ringde han och sa att han skulle få göra film i Hollywood. Det tyckte jag var enormt stort. Jag trodde inte det var sant först. Allting hängde på att en person hoppade på och en annan skrev på och de fick tag i en regissör. De hade egentligen ingenting, vad jag förstår. För Steven Seagal var inte ens med i den här filmen än. Utan han ville egentligen inte göra den här filmen, för han spelar ju bad guy. Och jag pratade med han på telefon. Han bara, I don't know, Titus. Get over to China, we'll talk about it. Jag bara, okej. Ska jag åka helt på egen hand till Kina och bo med Steven Seagal och försöka övertyga han att vara med i min film, som han absolut inte vill vara med i? Klart jag ska. Han åkte till Kina och träffade liksom Mike Tyson och Steve Seagal och allting sådär. Och liksom. Det här var ju stora ögonblicket jag hade väntat på jättelänge. Han är min älsklingsskådespelare. I told you he was real, Grandpa. Hey, so you didn't know I could speak Swedish. Hey. Lyckades i alla fall få med honom baserat på att han skulle få lite sensuella scener. Det är jättemärkligt. Sen kom jag på att det är ju faktiskt bra, för hans karaktär blir ju lite mer creepy egentligen. Det kanske inte Seagal själv förstår, att han ska ha en ung älskarinna och sådär. Men det hjälper ju min film egentligen att göra honom till ännu bättre bad guy, än fast i hans värld så är han ju den här machomannen som har en ung älskarinna. Så ja, men det funkar. Jag hade ju ingen som helst föreställning om att Steven Seagal skulle vara en jätteenkel ödmjuk skådis. Eller ha en fantastisk kvinnosyn, eller jag menar, han är ju känd för att han har spöat upp andra i sin cast. Men där och då var han min entrébiljett till Hollywood, och den personen jag behövde överleva i 2 dagar och få på film. Det var skådisen de ville ha liksom. Det var skådisen som skulle räcka till budgeten. Steven Seagal var ju tvungen liksom att lyssna på min musik och titta på det och godkänna mig. Han skulle ju godkänna väldigt många där. Och så beslöt han sig efter det att haka på. Den gången vi träffades för första gången så sa jag att jag kan inte erbjuda någonting nu i form av betalning, men jag tar med dig på alla framtida uppdrag. Och han höll det faktiskt. Och det är väldigt ovanligt att folk gör det i den här branschen. I 20 år har jag drömt en dröm. Minst att jag en dag ska få åka till andra sidan oceanen, Los Angeles, och göra en cool film. Idag blev den drömmen en sanning. Nu åker jag och gör en Steven Seagal-film i Los Angeles. Som heter Perfect Weapon, som är min Hollywood-debut. Och för att fira är mina bästisar här. Woho! När åker du då? På måndag. Skål! Dröm aldrig och glöm. Dröm aldrig och glöm hur det går. Glöm aldrig. För att då glömmer ni att drömma. Skål! Skål!
Idag var första dagen på The Perfect Weapon. Det har varit jävligt häftigt alltså. Ha ett helt team och allting och liksom, vi har varit runt och scoutat locations och hittat en massa bra. Väldigt stor dag för Mattsson. Nu ska vi hoppa ner i poolen och ha vår första lilla kräftskiva, jag får säga, men en lilla filmparty så vi får känna varandra lite och se vad det är för. Men det är jävligt sköna snubbar, jag gillar dem än så länge väldigt mycket. So welcome to the Perfect Weapons little office building. So here we got our producer, the man behind everything, Raphael. Man that messed up everything a long time ago. Spännande och ute. Det kom en liten lastbil fullproppad med vapen. Väldigt speciellt, konstigt för en svensk. All right, so what are we doing now? We are going to look at weapons. Sounds good. Let's see what we got. Nah, this is very different from me since I'm Swedish. I'm not used to seeing trucks full of guns. Another boring day at the office. Gotta hold some shotguns and stuff like this. I love it. Is that one we'll also bring in maybe? Okay. So this one actually fires? Yeah. Nu är det stora att vi inte har några skådisar nästan. Vi har Seagal. Förhoppningsvis kommer vi få Lugas och Sasha Jackson. Jag hade ett långt telefonsamtal med Lugas som vi vill ha som huvudrollen Condor. Typ efter en timme står hans manager in och säger "They're fucking it up in LA. We're not doing the film." Idag fick jag kasta om hela filmen nästan. But at the same time you're trying to convince him that he should stop this madness that he's doing. Make sense? You're gonna die. You're good. Thank you. Great. Let's do it. Let's make a film. Copy. Cool. Do you need anything else from Philip? Nah, I need you on set. Awesome. But you have a really solid plan. So feel free to improvise if you want to add something. Jag hoppas det blir bra, för annars kommer det här nog. De här filmerna kommer kännas fåniga om det blir bajs av det här. Men jag vågar tro. It has begun. We have our lead. Where? We lost it. We lost our lead. That's me. Where is he? I would run now. Jobbat med Johnny idag. Vart och shoppat med Johnny idag. Han körde runt på en liten så här permobil. Yeah, I'm trying to work the thing so I can... How do you work it, Titus? I don't know. I'm fucking Swedish. So I can just sit and talk to you. So Johnny, where are we going? We're going to chop my hair off, man. I can't believe this shit. Titus is actually talking me into chopping all of my hair off right now. The sooner I can start feeling comfortable in this guy's skin, the better for me it is. Jävligt rolig. Jag har en man crush på honom. Helt klart. Han utmanar mig. Jag känner att jag utmanar honom. Och vi har en jävligt bra connection faktiskt. That's how I find him. Yeah? I'm the same. Yeah. Without that I don't think I could, because then it would just be me. En dag kvar tills den här lilla drömmen som började någonstans innan jag kallade mig en tonåring, som blev den stora drömmen, som blev den konstiga drömmen som aldrig skulle slå in, som den här veckan kommer slå in. Vad jag hoppas att det kommer bli bra. En dag tills kamerorna rullar. Welcome to our first set. This is gonna be Condor's apartment. Welcome to my dream. Alright, has everyone seen the Steven Seagal film? Yes. Forget you ever saw one. This is a clean slate. We're not going to be anything like his movies. This is
It's going to be something new, something exciting, something special, and something that actually means something. So with that, I'm so proud to have every one of you here. Love you all. Let's make this the best movie we can and a movie we want to see. So welcome! What we don't see is an arsenal of death hiding in every corner of our film set. This is actually real. So is my vision. Jag gjorde det! Första inspelningsdagen, ska vi se vad är det? 30 september 2015 gjorde jag första inspelningsdagen på min Hollywoodfilm The Perfect Weapon. Hur cheesy låter inte det? Men det kommer fan bli jävligt bra. Det känns jävligt film noir. Så jävla roliga grejer. Vi sköt med vapen, sprängde tv-apparater. Mitt team är fantastiskt och vi till och med gjorde en extra scen. Oh, my eyes just arrived. A speeding, AB, common mark. So what are we doing now? We're getting ready to pull right out of this door. Action! 3, 2, 1, go. Oh, I'm so glad we did another one. Hur långt har jag kommit det här senaste året efter all jävla slit? Jag sitter och gör en fucking Hollywoodfilm med Seagal helt plötsligt. Och allt hände på ett år i princip. Tack så mycket, Legend of Dark Rider, att jag var dum nog att göra det. Okay. He's set. He's set. I mean, when you're set. Set. Play back on his action. And action! The meeting in Eugene. He's got a bomb on his chest. How do you feel, Eugene? Ready for the next shot. And 3, 2, 1, go! Cut! Awesome! 2 oktober är ett face av nederlag. Första dagen med Seagal och idag, det var hemskt. You're set. Set. You okay? Yeah, I'm fine. It's not my knee. I was trying to get there. Jag ser inte alls fram emot imorgon. Jag har mycket mer att göra imorgon än vad jag har gjort idag. Idag var fan en av de sämsta dagarna i mitt liv, tror jag. Dels började det hela med att vi skulle börja filma vid 10:30, men hela min jävla crew var på strike. Så vi kom inte igång först typ 5. Och det hela slutade med att när vi väl var klara med fucking Seagal och allt var frid och fröjd, så gjorde Johnny en scen. Han var väldigt frustrerad och jag pushade honom ändå att göra den. Och han slog in i en spegel och skar sig djupt i fingrarna. So we're here in the studio lot, and we are shooting Vernon Wells today. Gentlemen, who's this guy? Ready. Gjorde film med Vernon Wells idag. Det var ju en trevlig upplevelse. Mycket trevligt. Han var fantastisk att jobba med faktiskt på alla sätt och vis. Och kul att lyssna på hans historier och allt sånt där. You know, I was having a really good time till the director came on. That thing. I'm not sure what the director. You can run, but you can't hide. Don't you know your lines? Yes, unfortunately. And it goes like this. Okay. It goes, you can run,
But you can't hide. Alright, let's go to Action! And 3, 2, 1, go! Cut! Stand by for VFX. Stand by for VFX. Fantastic. That's one of yours. The two of them got it. Wow! That's fantastic. Well done, sir. Såklart, producenterna har fuckat upp det igen och inte betalt crewet. Så de vill väl typ säga upp sig. Ja, jag orkar inte ens bli upprörd. Det har varit crew strike igen för att folk inte har fått betalt och sådär. Så vi var tvungna att skjuta på inspelningen i typ 3 dagar. Jag har varit i Florida och gottat mig. Welcome to the off day of The Perfect Weapon. This is a perfect day. Give a panorama. Give a panorama. Show off the scene. We're at the beach, fucking Florida. Just ended up here by some stupid great decision. Whimsy and spontaneity. Hey Titus. I got a mag. Titus, we had one more thing. Så nu är vi back in business och jag var tvungen att spela in 2 dagar på en. Gick över lite igår. Det kan de ju ha när jag försöker göra 2 dagar på en dag. För idag var ju helvetet igång igen. Det här var min dröm så länge. Och jag hatar det. Verkligen. Imorgon är sista dagen av inspelningen. Ja, det är då. Sen har jag gjort min första Hollywoodfilm. Han var ju eld och lågor. Så jag var jättestolt. För det var ju ett enormt projekt han fick gå igenom. Det var ju väldigt tumultartad den här inspelningen och liksom han sa att jag hade haft så mycket ångest. I think that whatever happened, the strike by the crew, the not wanting to continue work, Titus losing 3 days, I was never really involved in any of that. But as for the rest of it, I think it's a shame that the crew went on strike and that Titus lost 3 days. You know, I've worked on a lot of large films, so I know what that does to you trying to get a film finished when it has to be finished and delivered. What is interesting is what you finally are able to get out of the movie and with the budget you have and with the production conditions you have. De flesta regissörer och producenter, när den här grejen hade hänt och sen den här och sen den här och den också och så det där med, så hade ju de flesta bara, jag skiter i det här nu. För att det här funkar inte. Men han lyckades ju på något sätt att sy ihop hela grejen. Jag gjorde det! Det här är dagen som jag gjorde klart världens sjukaste film. Som har kostat cirka 12 miljoner att göra. Sen var mitt namn... Oh! 12 miljoner spänn! Mm. Men jag gjorde en långfilm i Hollywood. Nu ska jag fira det. Kommer säkert tillbaks i natt, en känsla av. Jag lovar väl att komma tillbaks, så då måste jag komma tillbaks. Och jag är full. Klockan är 5 på morgonen. Jag var ute idag med hela crewet. Jag bjöd alla på drinkar. Tycker jag man gör. Mot
alla odds som någonsin kunde ha slagits emot mig, så gjorde jag det. På något sätt så lyckades jag hålla allt flytande, och varje dag var en ny jävla utmaning. Varje dag var den här filmen på väg att stängas ner. Men det gjorde inte det. När jag kom hem från USA, det var ju bisarrt liksom. Det hade gått så bra i min karriär nu, och jag hade gjort den här filmen och det skulle bli stort. Och samtidigt var min pappa sjuk. Och det visade sig att det var cancer och han inte hade lång tid kvar. Och så jag släppte allt och vi flyttade in. Min familj flyttade in till honom, för min bästa vän ska inte dö ensam på ett sjukhus liksom. Han skulle dö hemma med oss. Kommer du till mig, Martin? Jag kommer till dig. De är mina skankare. Här har vi 2 generationer Titus. Jag hade fötter som en elefant, men det har gått bort. Eftersom han var så väldigt fäst vid Mattias så hade han ju det väldigt svårt ett tag. Och jag menar, den som har levt så länge och bra, det är dags nu. Det är dags nu för gubben. Mattias, det var bra. Och en vecka senare så finns inte han längre. En fortsättning på mitt liv. Jag älskar dig, gubben. Du är det finaste jag vet. Du är en fortsättning på mitt liv. Det jag släpper, det tar du vid. Du är det finaste jag någonsin haft. Stackars pojk. Ja, nej. Han fick inte se Seagal-filmen på premiär. Han skulle ha kommit såklart och var hedersgäst, men jag tillägnade den till honom i biosalongen i alla fall. This film is a boring, lazy it's such piece a of junk. stupid This movie twist. again is Boring as hell. dull, it's lousy, There's it's not just one a great piece thing to of say about crap. this movie. If Do you're not going for watch Seagal, this you only get 5 minutes. It fucking sucks. If you want to watch a good movie called The Perfect Weapon, just watch the one with Jesse. Den här vart ju så sågad så det finns ju inte. Jag tror jag googlat fram alla recensioner, det finns hundratals, på olika språk om den här filmen, och de flesta är ju jävligt elaka. När väl en film blir finansierad och vi bokar inspelning, då hoppar inte jag av. Jag är kaptenen som följer med båten ner i havet. Det finns inte ens på kartan att jag skulle överge en film. Ska man skicka någon ner dit, och då vill jag ju skicka någon som jag vet kommer utföra jobbet och som kommer vara 100% dedikerad till det han gör. Och jag tycker Titus är en kille som förtjänar att få en chans. Personligen gjorde jag den för den 13-åriga Titus Parr som älskade Steven Seagal, som älskade Arnold, som älskade den genren. Och så gjorde jag den för min morfar för att han var så jävla stolt. Shit. Här kul att det är kvar. Av någon dum anledning så slår jag mig på foten, får ont, blir tjurig, slår bak den här spaden här, den ramlar bort. Och då ser han guldet. Och jag kommer upp här och vet vad jag säger. Mamma! Det är guld! Det är guld! Ja, det är guld! Ja, vi fick! Ja! Vi är inte guld, vän! Jag vet! Vi är rika! Vi är sluskigt rika!
Alltså jag har ju fått bra recensioner flera gånger. Den här Dark Rider jag gjorde, den fick ju bara 5 i allt den var med i och vann alla priser. Tänkte jag, men nu kommer jag få lite gig. Så det fick jag. Jag fick Steven Seagal-filmen. Och då tänkte jag att nu har jag gjort en Hollywood-grej. Nu kommer jag få de här jobben i Sverige nu. Och jag är med i Nyhetsmorgon och nu syns jag överallt. Jag är med i pressen, Expressen, överallt. Fick ingenting. Sen är det ju en tuff bransch på alla sätt. Va? Och det är ju lite grann här idag, borta imorgon om man säger så. Så fungerar ju hela den här branschen väldigt ofta. Att okej, nu har du inte haft en hit på ett tag då. Så det blir ju lite så va. It has begun. This is the first location scouting ever on Fear of the Woods that mixes Silver Fang with Jaws and Stranger Things. It's a bear horror creature film. Set in this beautiful landscape. Skitbra! En till sån där! Man måste ju följa sina drömmar också. Man kan inte gräva ner sig i ett hål för att livet inte blev som man tänkte sig alla gånger. Det är samma med projekt eller filmer eller livet. Man får ta dagen som den kommer lite och försöka rocka med de med- och motgångarna och leva på de ljusa stunderna så mycket man kan. Så man klarar de där inte så roliga dagarna. Åt helvete med VFX och CGI. Det här är old school jävla grejer. Jag är så jävla glad! Jag har drömt om att göra den här filmen sedan jag var 6 år gammal och såg Silver Fang första gången. Hur känner du? Ja, ge henne en kram nu då. Ja, men det är så äckligt. Man får skrapa och liksom, men man får verkligen välja. Nu har jag gjort 2 gratisprojekt så nu måste jag verkligen få ett betalt gig snart. Nej, alltså jag gör ju lite reklamfilmer ibland. Men jag lever inte dyngfett. Liksom. Jag kör ju omkring en skrotig Saab liksom, och har inte så mycket grejer. Liksom. Det är aldrig intresserad av att ha en massa fina grejer. Jag lägger inte pengar på sånt. Det enda jag värderar är upplevelser och mina projekt. Så det är där alla mina pengar går till. Det här har ju han varit bestämd med sedan länge, att det är det här han ska hålla på med. Och han gör det. Liksom. Han är väldigt målmedveten och fokuserad. Och han kämpar för att han tänker okej, går det inte nu så går det nästa gång. Och han ger inte upp utan han fortsätter att kämpa trots motgångar. Och så har det ju varit med många projekt att det där händer ingenting, först händer ingenting och sen helt plötsligt händer allting på en gång. Så han kommer fortsätta och göra film och liksom ha sina idéer och envist kämpa på. Sen, ja, vi får se. Han får väl åka över till USA igen och göra någonting eller så. Får han ta med sig USA hit. Han kommer ju göra någonting galet igen. Det är jag ju helt säker på. Of the waiting is all behind. Deadlines and baselines are water under the bridge. All of the unknown has all been upshown. And now I'm riding shotgun next to you. Fireflies wander by over the thunder, high on Blue Ridge, over yonder. Wish upon the glow like the Milky Way shows. Orion.